Här ska vi bestämma de här båda linjernas ekvationer och alla rätta linjer ser ju ut på följande sätt som y är lika med kx plus m. Så i A uppgiften så identifierar jag först m-värdet och m-värdet det är ju detsamma som skärningen med y-axeln så m här är lika med 5 så jag kan börja här i A och skriva att M-värdet är lika med 5. K-värdet det är detsamma som lutningen som är förändring i Y-led genom förändring i X-led. Sådär. Och då ser jag där att om y minskar med ett steg så ökar X-värdet med 2. Så om alltså Y-värdet minskar med 1 så ökar X-värdet med 2. Alltså k värdet är minus 1 genom 2, alltså minus 0,5. Och då kan jag skriva rätta linjens ekvation för a-uppgiften då k värdet är minus 0,5. Så jag får minus 0,5. Sedan ska det ju vara ett x efteråt och m-värdet är 5 så det blir plus 5. Så det där är alltså svaret i a. Svar. I B då göra på samma sätt, identifierar M-värdet som är minus 2 där. Jag skriver här då M är lika med minus 2 och så sen har jag lutningen som är detsamma som förändring i Y-led genom förändring i X-led och då ser jag att om X ökar ett steg så ökar Y-värdet med 3 så om X-värdet ökar med 1 så ökar Y-värdet med 3 så 3 genom 1 som är samma som k värdet 3. Så y är det samma som då k värdet som var 3 och så sen ett x efteråt. Och så sen m värdet som är 2 i det här fallet. Så, så där har jag rätta linjen för b. Så svar y är lika med 3x minus 2.